Öden är ett brutet för alla, skördeåkarnas jord. Vi ber för dem vi saknar och då vi församlas här. För dem som inte anar vad tro och trygghet är. För dem som vi har sårat med vad vi gjort och sagt. För dem som vi har hindrat att se din kärleksmakt. Vi tänker på de många som känner andras dom, på dem vi har svikit och inte brytas om. Vi ber dig Gud om nåden att medan än är tid få gå med ljus och glädje till dem som saknar frid. Amen.